Ja, jag är lite ny som sagt. Men skitroliga komiker som är här. En jävla applåd åt dem. Och åt Milan som sätter nybörjaren sist. Det lilla självförtroendet som jag hade jobbat upp liksom, det bara spottade han på den. Jag är här nu och ska, jag har några minuter. Och då tänker jag, jag tar de minuterna och pratar om någonting ganska viktigt. Och ja, det är om mig själv. Jag är uppväxt med min far. Han är singel. Och med min storebror. Så jag är uppväxt i ett litet patriarkat kan man säga. Och det har ju gjort att jag har fått en del manliga egenskaper som sticker ut lite grann. Och som Linda visade. Nej, jag tänkte mer på när jag fått mitt jobb så tjänar jag direkt 20% mer än de andra kvinnorna där. Jag är en jävel på att köra bil. Backa med släp. Det kan jag. Jag står upp och kissar. Men det som faktiskt, jag är snart 25 år och det som har varit lite jobbigt är att jag ännu inte riktigt kunnat lokalisera min klitta. Lite jobbigt har det varit, men som sagt. Uppväxt med min bror. Storbror. Och det är, ni kanske har syskon? Några här, säkert? Några förstfödda? Mm, fuck you! Jävla räkmacka har ni glidit på. Min farsa, när han skulle stoppa våra bråk så gick han till min storebror. Du är busig du min son, sa han. Och till mig var det bästa jag fick höra var att du är lite tjock. Men jag har gått ner i vikt. Och det är inget skämt, nej. Och om ni vill gå ner i vikt så har jag några tips. Rutiner. Först och främst så skulle jag säga att man, ja men man tränar. Viktigt att träna. Sen om man käkar rätt. Absolut viktigaste är att efter varje måltid att du kräks riktigt jävla ordentligt. Jag hittade mig själv i Thailand. Och ni tänker säkert att ja men du vet man är busig fylla och vaknar upp bakfull som fan på den här jävla flygplatsen i Bangkok. Men nej, jag hittade min själ. Jag hittade meningen med livet. Och har någon här varit i Bangkok? Ja! Koh Samui? Yes. Och jag gick där en dag och så hörde jag oh, you wanna see Ping Pong Chow? Jaha, nej, vi gick vidare liksom. Och så 20-30 gånger senare oh, you wanna see Ping Pong Chow? Och jag vet, alltså i Kina vet vi alla att de spelar mycket pingis, men Thailand? Nej, jag hade ingen aning om att det var en grej där, men jag köpte en biljett, fick en bra biljett längst fram. Little did I know! Har ni varit på K-vården? Valgången där? Målet är att få publiken så jävla blöt som möjligt. Så var det på den här ping-pong-showen. Det jobbiga var när en tjej där sköt en snesmash som träffade mig rakt i ögat. Och förutom klamydia så vart jag gravid. Är det någon som vill lira efter den här showen så sitter jag där uppe. Jag heter Lovisa Lövgren, tack så fan. Bra jobbat, varsågod.
pappa.